Tjena! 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 Idag så var Leo lite nyfiken på om man skulle kunna starta eld med en pinne och en liten träbit och göra som man gjorde förr, genom, så här, som på filmen Cast Away. Om ni inte har sett den, se den. Den är jättebra, eller hur Leo? Mm. Så höll han på och försökte starta eld, men idag ska vi testa en knep och göra så här. Se om det funkar. Och sen behöver man ju någonting som heter sån här, något torrt material för att elda med. Då har vi någonting som är jättebra, som många mammor har. En tampong. Precis. Och man, den är ju inkapslad, så den är alltid torr. Så om man vrider upp den här. Och tänk på naturen, aldrig kasta plast. Så den plockar vi bort i fickan. Så, tampong eller något annat som är torrt. Men nu tog vi det här för vi tycker att det här var väldigt torr material. Så vi öppnar upp den här lite. Det är ju bomull egentligen, typ som. Så, ser ni? Så, här blir perfekt att lägga om det får en sån här. Så här kan man göra. Perfekt för att lägga den här varma, vad kallas det, amber på engelska, men jag vet inte vad den heter. Ja, lilla glöden. Yes. Men vi provar, vi kör. Leo, vill du prova? Men först ska vi säga, vi tog en torr pinne. Och vi tällde lite grann. Så att den blev lite rund. Så här. Och så tog vi en träbit. Och så karvade jag ut en sån här liten. Jag karvade ut så att det blev en liten grop. Ser ni? Sen är det bara att köra. Liam kan få prova om du vill. Liam. Först du. Alltså, vänta. Oj, nu håller jag still den. Precis så där. Oj. Men man måste göra snabbare. Okej. Perfekt, men man måste göra i hålet. Ska jag göra till mig. Ska du prova då, Leo? Ja, prova. Oj, jag åker. Det är svårt, va? Oj. Ska man hålla på länge. Snabbt ska det gå. Det är jättesvårt. Vi tar hjälp. Ja, men kolla vad vi hittar. Va? En skruvdragare. Perfekt. Den funkar också. Varsågod, Leo. Eller ja. Vi tittar. Ja. Ska vi titta? Ska man hem? Vad ska man hem? Vi tittar. Nej. Ingenting. Vi valde nämligen att göra pinnen lite kortare. Och så Leo, han slängde på lite sågspån i hålet. Rök in det. Oj, oj, oj. Ja. Jag tror vi behöver öva några gånger till. Tills vi lär oss exakt hur man gör. För det är nog en liten vetenskap ändå. Men vi får prova en annan gång. Igen, se om vi hittar någon annan bättre sätt. Okej. Ciao.